Släppa det! Jävlar vad han är. Den stora. Släppa det! Håll upp det! Håll upp det! Släpp det vad man ser. Det var så gött. Vad drar han? Inte så långt. Men den är kvar, den är kvar. Den var med där. Han fick Ta den då. Oj. Jävlar vilken fin bit. Upp i land. Kasta upp på den. Karri. Han släppte av mig. Ja, men du räcker ju av. Men du räcker med den. Den lossnar från trumlan. Ja. Men ser du Han är Lelle? på vifta med i ansiktet. Han har gjort ett slarvjobb Lelle. Det är på vårt hem. Lelle. Vilpari och fisk. Ja, men han har ju filmat mig med din fisk och nu får han filma dig. Nej, men då filmar vi tillbaka så.